Tjena, Daniel på Carcare Products här. Tänkte visa Maxshine Headlight Restoration Kit. Ett riktigt superbra kit för endast 295 kronor. Perfekt för alla att kunna göra hemma. Kom i förpackning så här. En hård polertrissa. Det kommer en fästplatta som man kan sätta på skruvdragare eller typ borrmaskin eller någonting, väldigt enkelt, som man kan köra hemma. Man kan applicera, ha både poleringstrissan och slippapperna som följer med då. Följer med två av varje av 1000 slip. 2000 papper och 3000 papper, två stycken av varje alltså. Sen har vi då själva polermedlet här. Headlight Restoration Cutting Compound and Finishing Polishing 1. Också en duk att torka om med då. Så hela det kittet för endast 295 kronor, så kan du snygga till lamporna hemma. Otroligt prisvärt kit. Få lamporna fina igen. Maxshine Headlight Restoration Kit.